Så här. Så. Vänta lite. Kolla. Man ska kasta upp lera i den. Kolla. Och ta en liten bit lera. Och så rullar jag upp det till en boll. Den där. Tack. Jag vill ha en. Kolla. Nu ska han mata med en boll. Kolla. En boll. Till. Kolla. En boll, en boll, en boll, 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 boll. Upp då. Hallå, jag måste ta mina bollar. Så. Kolla, ni ser inget.